välkomna, kära vänner. Ska ni vara? Ska jag bära den här? Till denna, så, ja, typ till exempel. Till denna sagovandring. Denna trevliga middag i augusti. Låt oss gå, kära vänner. I somras så har föreningen Skildra i Ekshärad arrangerat sagovandringar i Nygård. Föreningen Skildra ligger bakom Ekshärad i Sagor och Sägner, alltså den animerade filmserien som visats i Glimt TV och som kommer att återkomma med nya historier så småningom. Under sagovandringen så får besökarna se skådespelarna återge berättelser om jättarna i dalen, Mäster Tinglöv och mycket annat. Jag ber om ursäkt, kära publik. Vår kära skara underhållare verkar aningen tanklösa dagen till ära. Stå på din plats, ditt fårhuvud! Det var som vår själva fanen var på besök! Oh, det hoppade visst styggord ur klaffen på mig. Ni får ursäkta Carl Wallén för denna företeelse. Ja, mitt namn är alltså Carl Wallén. Sedan innan som dräng till den mytomspunne magnetisören och urmakaren, mäster Johan Tinglöv, och hans själ vila i fri. En sagovandring genom Ekshärad i Sagor och Sägner tar ju an sig rollen att gestalta historierna på plats, inte bara digitalt. Och det är Marcus Andersson, vår teaterregissör, som ligger bakom manus. Han har dragit inspiration bland annat ifrån Tinglöv-spelet som Gunnar Lindberg skrev en gång i tiden. Men han har också tagit an sig rollen och gestalta historierna på eget sätt med inspiration från de nedärvda berättelserna som finns muntligt och skriftligt. Och ni har ju börjat nu med att framföra de här historierna med skådespelare och musiker. Varför tog ni det klivet? Ni jobbade med film tidigare. Tigg! Drängstolle! Det var ett naturligt kliv som skulle ha skett förr eller senare. Problemet med att vi hamnade i en pandemi och vi hade tänkt att arrangera filmpremiärdagar, det är att det blir väldigt komprimerat. Så vi kände att vi ville försöka att göra någonting med tiden som ändå vi skulle nu vandra in i och med pandemin. Så redan förra sommaren så hade vi tankar på en sagovandring, alltså en teateruppsättning med musik. Men då hade vi inte resurserna, det har vi nu. Så vi kör den här sommaren, och med tanke på att filmerna har fått vänta då ett tag så fick det här komma istället. Skildra som koncept vill ju egentligen jobba på flera kulturella plan. Inte bara det digitala i film och så, även om det är en av våra största kärleksämnen då, såklart. Åsnaktig ekes hjärta har ingen som helst rätt och hävde så hans språk. Ty det är en bluff. Ja, som är herre över Klarälvdalen. Som följd av detta ordbyte jättarna emellan. Skulle snart en maktkamp. Jag spelar då Carl Wallén som är dräng till Mäster Tinglöv. Och så med mig så har jag också Maria Tinglöv. Precis, jag spelar Maria Tinglöv som är då dotter till Johan Tinglöv som är centralfiguren runt hela sagovandringen. Hur har ni läst in er på sägner och sånt för att få tag i karaktärerna, eller? Ja, vi har ju lyckan att vår regissör Marcus har gjort en uppsats om Tinglöv. Så vi fick ju läsa hans uppsats och kunde utgå ifrån det och lära oss det. Och så hade vi ju massor här just på plats och få höra mycket från sagor och sägner som fick vi se alla filmerna som lagts ut att Skildra. Och, så det fanns en hel del att götta sig. Och det är dramatiska historier. Hur är det att spela? Det är jättekul att spela. Det är ju, man upptäcker ju vissa... Det är en sorts allmänmänsklig berättelse också. Liksom. Det är ju inte bara en X-hash-grej. Liksom, utan man ser ju att det här är berättelser som finns överallt. I viss mån, i annorlunda tydningar. Liksom. Guds straff till oss människor var tiger. Syndens tid är inne och straffet ska bli av hård natur, sades det bland prästfolket. Innan stordöden anlände till byn utbrast torg vid Körkia för folket. Låt oss äta och dricka, till imorgon måste vi dö. Dock så
snurrade ironin på andra sidan Ekesberget. Då det var Torgny som insjuknade och las jorden för oss andra. Men det försummade vi. För att icke den sista tiden skulle bli en tid av misär. Nu ligger ni under jord tillsammans med Torgny. Ve er era synder. Vi löd prästernas krav. Vi deltog inte i opöl och sa ifrån oss det livets goda. För att inte förarga Herren yttermera. Den svarta pesten ska inte bli vår bröder. Sa vi och kandiderade oss för kyrkans botgör. På rad ställdes vi. Med våra kroppar i trasor eller helt blottade för Guds syn. Vid vi till Krist vandrade vi längs gator och vägar från by till by. Med gisslens sylvassa taggar mot våra ryggar. Som en påminnelse om hans lidelse. Hur har de här sagovandringarna tagits emot då? Ni har ju kört här nu en 4 veckor. Relativt bra med tanke på omständigheterna. En av veckorna regnar ju helt och hållet bort. Men de som har kommit har tyckt att det har varit väldigt, väldigt bra. Men vi har dragit väldigt många lärdomar ifrån den här sommaren. Vi var väl lite höga på all framgång från förra sommaren när vi drog igång med det här vansinnesprogrammet med 9-10 aktiviteter. Nu har vi fått lära oss att det går att genomföra, men man behöver en stark och samlad förening för att det ska funka. Och det har kommit turister och besökare från inte bara Sverige? Nej, det har kommit utomlands ifrån också, även det här året. Jag skulle väl säga att vi har väl snuddat på samma siffror med besökare som förra året. Men nu under fördelat över flera aktiviteter och under en längre tid också. Så det har väl sett lite skralt ut egentligen, men allt som allt så har det väl kommit lika många. Och det är någonting man får ta med sig till nästa sommar och framöver. Exakt, för de som har sett det här reportaget nu, de kommer att kunna se den här föreställningen nästa sommar. Det är vår förhoppning i alla fall. Vi får hoppas och böna och be till ägaren av Nygård att vi får vara kvar här. För det är den sitt som vi befinner oss i. Vi hyr bara fastigheten, en del av fastigheten här i Nygård. Och om de finner det i sitt hjärta och låta vår verksamhet få fortsätta froda så att kulturen som ändå finns och historiken som finns i de här väggarna kan få fortsätta att vara här, så då så. Men om det inte blir så tror jag att vi kommer hitta en annan lösning. Vi kommer inte ge upp i första taget. Och i det samma inträffandet så fylldes Tinglöv av Satans makt. Och kontraktet tog vid. Vi visste ju inte liksom hur mycket det skulle komma, om det skulle komma någon överhuvudtaget. Mm. Själv så var jag först lite osäker på om det ens skulle komma någon med tanke just på pandemin och att är det någon som vet att vi är här. Men det verkar ju som att det kommer folk ändå och att ordet sprids och du kommer vidare. Liksom. Ja, det är jättehärligt att få se och speciellt att få, ja, men som Skildra står för, att få sprida den här sagor och sägnerna som inte alla tänker på finns. Mm. Som är till grunden till mångas samhälle nu när de byggts upp. Så det är ett privilegium att få göra det här. Och det finns mycket mer material så det går att utveckla. Men yes, det här kommer vi kunna göra mer utav, vilket är helt fantastiskt. Mm. Många fler projekt och sagor och sägner och sagovandringar, det är massor på gång. Människan ängel du söker att bli, blott djuret i vildmarken släpper du fri. Fåfängans barn och stort är mitt karl. Dom, domen är min, men ondskan den vår.